Jocke. Han... Jocke med korten. Ja, Jocke med korten är här. Och han chillar lite för han har fotat mig. Han fotat mig faktiskt. Han står i de här olika övningarna. Det är tak i båda. Axlar, flitser, inget, ögon. Ja, det Jocke försöker säga är att det är väldigt påfrestande att fotografera modeller. Speciellt nu medan de byter om här bakom. Men mer om detta kommer sen. Vad tycker du om dagen? Dagen har varit skitroligt. Den har varit lång och krävande. Men jag har totalt lärt det. Jag har tagit kanonbilar. Det har varit sjukt kul. Ja, det är nice. Bra. Tror du får någon mer ragg för att ta bra bilder? Det hoppas jag, men jag tror inte det. Bra.